En idrott med mycket frihet, rörelse och vatten. Vi pratar om parasimning. Parasimning är en idrott för dig med rörelsenedsättning, synnedsättning eller intellektuell funktionsnedsättning. Du kan både simma för att tävla eller för att få motion. Kom igen, Theo! I ett lopp så tävlar du mot andra simmare på en viss sträcka. Den som är snabbast vinner. Du kan tävla både individuellt eller i lag. Det finns 4 simsätt. Bröstsim, ryggsim, frisim och fjärilsim. Sparka i samma takt hela tiden. Kör iväg! Dessutom finns medley, där du kombinerar alla simsätten. Kanske är parasimning idrotten för dig.